jag inte säger numret riktigt på. 406, kan man säga det? Amanda Hansson. Ja, kanske. Amanda Hansson, en i ledningen. Hilde Olsson tror. Han är där framme och fightade. Så säger hon kommer ner om här och snurrar upp. Nu bakgrunder så det gick lätt nej. Men för dum. Hilde Olsson brukar ju aldrig köra den bilen. Så ska det start nummer 446. 446 är det naturligtvis istället. Robin Persson, hästvärda efter sig. Djuralös bildemontering i ledningen. Sen har vi Hansson på den andra platsen. Jesper Leise på den tredje. Och Hampus Ekdahl har Robin Persson, hästvärda efter sig. Djuralös bildemontering. Hansson på startnummer 406 på den andra platsen. Amanda Hansson. Bilen nästan precis ut och till fullpoängare så har det blivit lite omkastningar hit till hennes del kanske, men naturligtvis alla ska få lov att köra så det är bara att göra det bästa av situationen. Alla får vara med och leka, ha trevligt och roligt. Även en mycket, det går fort! Det går inte mycket mer där. Gick i bocken, han såg däcken närmare sig hela sidan. Robin Persson, hästvärd för sig, djuralös bildemontering, han klarar av dig. Lugnt och sansat, rutinerad junior här, så gick det bra. Amanda Hansson på den andra platsen, har kontroll på dig också. Jesper Leise, Eslövs motorklubb, team Rallysaft som anmälare. Det är med där också, men här kommer han som hade otroligt nära däckkontakt, men det blev en fullpoängare. Robin Persson, hästvärda, djuralös. Amanda Hansson, en stilig